outside it's frightful, and the fire is so delightful. Det ska ju bli julkonsert. Ni är ju raketblåset. Ni ska ju repa jullåtar. Kommer ni ihåg den här då? Stopp! Det här är ju fel årstid. Nu spelar ni ju en sommarsång. Men det ska bli jul. Det här verkar rörigt. Det är som om att alla har glömt vad vi är och vad vi ska göra. So delightful. Since we've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow.